Okej, en gång till nu då. Nej, men jag kan inte. Jag filmar Danne bara. Satt den? Ja, yeah. För knuten. Yeah. Jag har natt. Bring it on. Båten lika. Är det hårt? Nej. Är det hårt? Nu gör det hårt där, läcker vi där. Det är svin. Du är med huvudet. Peppar. Nej, jo. Vem står nu? Är det min tur? Jag vet inte. Nej, det är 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 inte. Nej, det är